Hallå! Nu är det mina två sista veckor här i Denver. Så jag tänkte att ni kunde få följa med på dem och se lite highlights och så. Och idag är det tisdag och jag är i skola. Can you explain what's going on? So you know, 7 years, so fight, you know? Yeah, that's not hard for us. Träffar min syster efter typ 9,5 månader. Just nu står vi på O'Hare. Vårt plan blir bara mer och mer försenat för det börjar regna mer och mer. Hoppas att vi kommer dit.